Det är gott med mat. Köttman i röven, 15 spänn för ett katt. Ja, men det är bra skagenröra. Jag köpte 2. Smakar mörk. Ja, inte. Uppblandat med gräddfil. Jävla fick fettost av magen. Mortaja till gräddfil. Alltså, det är dött. Vad fan ska man knöla köra i kiosken? Hallå, jävla avslutsmak. Ja, jag sitter på bilden med utflöde. Fredrik Kioskenberg har mött Carl-Johan Bergsgård. Vilken granna ben den kärringen har. Ja, det vill inte. Det var som jag sa till kärringen här hemma. Någon ska få lida. Smacksade bara. Det bara bestämmer ju. Så jag kan ringa nu. För jag älskar dig, så jag har saknat dig så länge. Vi ses borta vid busstationen om 20 minuter, så är det till. Sen skiter du i gå dit. Står här och väntar som en rad. Sug av mig lite mer så kan jag få tillbaka. Det är en 6. Ja. Jo. Du gav mig för lite sex. Det är därför det heter X.